katten. Jäklar. Smäller fickan på mig. Den här årliga ritualen som har du löst nu. Nej, det har blivit försenande av skräck. Så vi går in i den övergivna ladan. Det är ett spökkor. Det är en stängd, då är vi instängda. Visst. Ja. Läskigt. Ja. Vad sa du med? Jag hörde vart det fotsteg. Va? Va? Alltså, det är sant. Det är sant. Jag hörde vart det. Okej. Kan ni sluta? Vad är det som låter? Ja, jag hörde fotsteg där uppe. Ja. Men vi står här. Vänta, shh! Va? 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 Hallå, där inne. Hallå, vi går in dit. Mm. Hallå, det finns ett hål vid det där första där. Oj. Vad är det där för något här nere? Kolla här. Jävlar. Bom. Bitta. Jag blir helt där. Åh jäklar. Gud, vad hot det var. Det var ju en jäkla grej där. Fan vad rädd jag var då. Hugo. Nu kommer det låta något där borta. Är det här stundet borta? Nej. Det är direkt när jag såg det gröna ljuset där. Känner du igen de där? Vad var det för något? Ja. Det var någon där inne. Vad är det som hände? Det var ju du och jag och Valdemar och barnen. Vi gick in här en gång, vet du. Och då var vi då, alltså så här gick på tårna, vet du. Och då lyste ytterbelysningen här. Och sen bara helt plötsligt när alla står inne och liksom bara väntar på att det ska hända någonting. Så släcks ytterbelysningen. Och vi bara, aah!